Hej! Ulrika heter jag. Ni som har följt oss här på Facebook har ju säkert sett att jag kommer med mina små enkla tips, skulle jag på att säga. Jag älskar ju och när det blir enkelt och när man kan fuska sig till lite smarta grejer. Så idag tänker jag att vi ska göra en chokladkaka eller paj eller vad man ska säga. Det är bara 4 ingredienser. Smördeg. En 200 grams. Nu valde jag salta mandlar idag, men det kan du ta din favoritsmak. Det är jättegott vilken som. Jordgubbar att lägga på sen och penslamägg. Och en klick glass till är ju gott efteråt sen. Men nu kör vi igång. Och var beredd för det kommer gå fort. Och så bara lägger den i mitten. Och så skär vi remsor på kanten. Cirka 8 stycken på varje kant. Har du pizzaskärare så är ju det enkelt. Annars så går det ju bra med en kniv. Så, nu har jag skurit den i remsor på varje sida. Och sen bara vi lägger varannan remsa över som en fläta kan man säga. Över varandra. Ni behöver ju inte avslöja hur enkelt detta är. Men ni ska bjuda på det. Det är ju bra att ta smördegen direkt ur kylen. Nu har den här varit ute i kanske 10 minuter och där kände jag att den blir lite mjuk. Så ta den direkt ur kylskåpet så. Och så täpp igen lite grann på sidorna så inte chokladen rinner ut. Den vill vi ju ha mycket av. Så, och så pensla med lite ägg. Alltså det här är ju fantastiskt. Det är färdigt. Så nu ska den bara in i ugnen. 200 grader, cirka 20 minuter. Så är det klart. Så, då har det gått 20 minuter. Och vi har fått ut våran magiska kaka. Jag tänkte jag skulle lägga lite jordgubbar på. Och pudra med lite florsocker. Har man mandelspån hemma så kan man ju lägga på lite mandelspån innan man gräddar i så fall. Men nu hade inte jag det så då får det bli florsocker. Det går bra det med. Så, och så tänkte jag lägga på några jordgubbar. Behöver man inte heller ha, men om nu så här till sommaren är ju alltid gott med lite jordgubbar. Så, den magiska kakan är färdig. Hoppas att ni kommer gilla den. Jag älskar den.